Ja, hallå allihopa. Idag ska jag visa er hur man slår in julklappar. Och här har jag mina kompanjoner med er som ska se på när jag också gör det. Ja. Ska vi ta... Jag får inte göra något. Ja, ni får inte göra något. Det är det som det händer här. Jag har lite godis som jag ska slå in. Ja, ser ni hörni. Ja, bra det här går. Min julklapp är redan... Nu ska vi bara öppna den här också. Ja, jag ser det här. Mina händer brukar bråka ibland. Det är lite fight ibland här igenom. Alltså. Men det ser bra ut, hörni. Ser ni? Ja. Här ska vi slå in så. Kolla här, kolla här. Fin låda, fin. Perfekt att slå in med. Fyll, nu ska man fylla godisen i dem. Bara släng in godisen. Ja, sådär. Perfekt. Inga mer godis. Nej, det är för många. Åh, oh shit, jag slänger bort den. Herregud, den här är inte bra. Perfekt. Ja, vi tar väl en till då. Sådär, nu kan vi ska vi slå in den här. Men lådan är inte rasig. Ja, men det är lugnt, det är lugnt. Vi kan bara tejpa lite. Tejpa nu hörni, tejpa. Bra, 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 bra. Ser att tejpen, de är lite stickiga ibland. Men till slut så, när man har gjort det arbetet, så kan man verkligen köra. Ser ni. Lådan är professionell. Vilken jobb det är. Jag vet, ser ni? Den tejpas ju på. Jag tejpar till mig fast mig själv nästan här, men det är en riktigt sticky situation kan man säga. Men det är lugnt, det är lugnt. Ser ni? Ni ser det här, hur bra den här går. Jo. Det är jättefint. Ni lär er väl nog här? Det är jättebra att ni lär er någonting. Nu vet du hur man slår in sådana här. Ja, det är bra. Det ser ut tejp här, men jag borde nog kutta lite tejpen. Det verkar bli ett stycke. Vi kommer att ta den saxen för hjälp. Det är perfekt, perfekt. Saxen och min högra hand arbetar bra. Så här, nu är det riktigt. Saxen får vi bara slänga på. Nu trycker jag väl in godisen också i knappen. Sådär, perfekt. Ja, nu kan vi ta av den julpappret. Kom igen nu. Nu följde något, men det gör inget. Allt är perfekt. Se det här, julpappret. Färdigt och fixat och klart. Se det så vackert det här. Vi bara knuta in det. Se det. Det ser ut också. Så här brukar jag alltid stå in till julpappret med mina grannar. Grannar blir så glada om de ser det. De tänker ju, det ser ju bättre ut än förra året, Marcus. Du klarar det! Är det inte bättre om du klipper innan du tejpar? Ja, men jag klipper. Saxen. Ni ser, här är en sax. Nu tar vi det lite lugnt här så inte man blir skadad. Jo, saxen är rejält vassa. Bra! Snart är vi färdiga. Snart är vi igenom. Ja, mitt skägg, det är ju så. Det börjar växa, känner jag. Men jag borde nog raka mig. Det är långt. Oj, det prasslar lite här. Jag vet inte om ni hör bara prasslar nu, men det är lugnt. Prasslar är bra. Ser du hur fint det blir? Ni borde tejpa fast det här. Det är ju perfekt det här. Jag kan ju sjunga en liten sång först när jag ska tejpa här. Det är fint, vackert. Vi klarar med den här. Vi slänger på kuttan in, perfekt. Nu tar vi och sätter den vid julgranen. Vi flyttar den, sådär ja. Ja hörni. Det gick ju inte som kanske lite planerat, men jag har i alla fall förberett här lite julklappar. Se här. Det här är väldigt fint. Förut så är det som att det gick inte lika bra. Jag kände att jag var inte som med på det hela, men just nu är det här julklappar i alla fall. Som man kan ge till grannarna eller vad man vill. Ja, men vi har ju faktiskt så här. Ja, det kan vi öppna en gång.
ser ni fingrar, det är riktigt gott. Det är en sak man mycket tycker om på julen. Och så, ja. Jag hoppas ni lär er något idag. Ja. Jag hoppas ni lär er något. Ja. Att det har varit riktigt bra. Att ni kan ta till er här. Och att ni ser här. Riktigt fina julklappar. Allihopa, men ja, det är nog det för oss, i alla fall som har hänt, så hej då!